Ja, där han drar det i token här. Ja, jag vet inte vad. Sen frågar vad det var i här bara. Hej. Typ monster. Han vill ha ut sig själv och han vill ha ut sig. Gemini Lance. Nej, det kommer inte ligga. Jo, det är Gemini. Ja, det är... Vänta nu. Ja, nej. Nej, man. Vänta. Gör det någon skillnad? Wyvern också. Fan, jag vill inte säga. Jag önskar fortfarande att jag hade size. Älskar det jävla kortet. Ett land som säger ungefär så här. Tappa för 2 månader. Tog du bort dem? För Gemini svarar. Ja, nu kan du inte ens köra Heavy Storm. Här börjar jag... Nej, jag Inte bra ut Lennart första. Yes, Jag hatar när det händer sånt här. Det blir så jävla anticiperat. Och jag kanske borde diska den på en... Ja, det är ett sätt att ämnisa. wow. En Ja, det känns som att du körde 4. MST och Horn. Jag får glömma vilka du tog. Är det den enda synpunkten du spelar? Hon gömmer den från dig där. Eller från mig. Jag vet inte. Jag kanske borde spara den. Jag tänkte att du hade toppat den. Jag kommer överleva. Så jag tänkte bara... Och den som vinner av mig. Kaxig. Ja, den ger flögen. Jag flög en till. Sätta flygläggstånd på det. Om du får en Laila så är det så lätt. Ja, just det. That's first turn tribute. Jag vet inte hur det går. Kör vi det första på målet också? Hur många som helst. Är grym? Ja, du får det. Du får dricka upp det här. 1-1. Jag får köra igen alla, så jag vill vinna igen. Dandelion. Jag glömmer av det. Perfekt. Söka. Då går vi in i attackfasen då. Ja, du vet jag Fossil är ute fortfarande va? Ja, det är min vet jag. Ja, det var inget. Satt han aldrig Fossil där inne för det själv du ska till Shiny? Nej, jag har ju den ute hela tiden. Det är jobbigt för alla motståndare för mig. Slår över din gubbe. Okej. Den där jävla roten. Hur mycket kvar? 4 och 3 har du? Sen tar ni Sen 2000. Ja, det var löst. Den är ju... Kan han göra det? Nej. Nej, jag tänkte... Den är han. If you got buff. Både triple MST. Yeah, but I mean, you got that equip spell now. Vilka rätt? So you're telling me that. Sucker! No, I was just, I was just saying that equip spell. I didn't want to tell him that he had it in his hand, but he said he showed me. So. Anyway, whatever. Not my fault. It's not my fault. Didn't you say exactly? Jag är lite säker i det här spelet. Jävlar. Hemifrån. Oj, jag läste den som en mjölk. There's something bad about Men it. du bara ska paya Doesn't start. 4 000 för en... Yeah, but it's only stuff. The same thing as Rio stuff. Annars hade du nog inte tänkt på att du skulle aktivera warning. Du bara maxar vid extra deklarant och alla in extra. Det var en cyber, men det började lätt. Simon, jag känner warningar, allting. Yes. Han har typ... Jo, jag gjorde det innan. Du skulle warninga för vad som helst. Allt som har 2 ben. Jag hade gjort honom. Jag får till mjubet. Allt som sitter fast på ett kort. Eller... Det går väl ersätta. Nej, kom alla år. Ja, just det, jag är det faktiskt. Ja, jag har 2-9 till och med. Ja,
Fast det är mycket coolare om det hade varit på. Därför det liksom fla. Ofta. Är det en gårdstoken? Ja. 1000. Video. Det smäller med sig. Vi sätter på lite musik här. Oh man. Yeah, it was a really good one for one. Sorry. I'm so sad now. Att man kan få fram små. Ja, Alltså det är inte bra. Ska vi slå? Nästan en skitbra. vad vill du ha Nisse? Det var en nu va? Det var den första som du fick bestämma låten. Ge den en step. Vi dör om det är 1000. Jag har ett 1800. Du tar skada sen, men du får göra på den. Ja, det gör det verkligen. Hur mycket gjorde du på? Vinner nu Lennart? Ja. Jag tyckte en lock första den där. Känns som man ligger plus. Gör du det? Ja, då får jag i den också. Vilket fett i alla fall. Vet musik har ju lite. Kanske. Nisse ser verkligen snygg. Skicka den eller? Jag gör så. Hey, when you jam, I gotta jam too, you know? What? When you guys jam, I gotta jam too. Jam? Jam. You mean sylt? My turn. Det betyder inte att du kan attack Fan, det är så. Vad hade du MSF? TP, Neuroforce, TP, Confounded, Supermoon. Oh, wait a minute, I slept with Jag us. spelar skulle ut. I don't know, Japanese shit. Where'd you get them? Yeah. Exakt vad du delar. Exakt vad du delar. Jag har fan det där nyckeln också. Sorry man. Det är pro som har det där. Bra man drar, kör. Jag drar på monster där. This is extremely hard because you use the graveyard a lot. Oh yeah. Eller att vi höjer leveln. Vilken höjer du? Delta fire. I love this song. Du ska köpa Sån ordning. Eller är du ledsen när det inte var... Så på Never Back Down. Den var ju levande hela matchen. Ta whisk. Den låg jag. Ta det sista där. Vad fan är det någonstans? Tänk om det blir 2-0 till eller? Ja, då har vi problem. Ja, skrimman. Wow. Fan är min Stardust? Men jag tycker det kan jag ge upp alltså. Nej, fan är min Stardust? Ja, Vad fan är det någonstans? Jag hade en extra. How do you say stolen in Swedish? stulen. It's been stolen. It's like my book. It's super. I got dual camera now. And it's sparkly. No, not shiny, it's sparkly. Smoke a Thunder baby. Jag har bara en sån här. Det är en bra grann. Det var sagt. MC. Jag fan vad game lossar mig själv. Jag har bara blivit ordning i Put the graven. snake card on top. Okej Nisse, vi får inte vara säkra. Vad vill du lyssna på? Lose control. Ja. Bli klar. Det är sämst. Av vem? Av Wiz. Ja, den nya den är från Deal No Deal. Inte den från Flight School. Har du hört att han har 2 som heter Superstar? Han har 2 som inte ser Ja, en från det är bara Deal No Deal som är bra va? På, babblet. den andra Flight School eller Superstar istället. Varför finns det inte med här då? Jag. LOL. Det är samma som Jäkla. Vad sa jag? 4 eller? 2 dragon. Och det är fel. Ja. Yeah, failing you bro. Tack. Om du dör av det här. Kör. No woman.
Jag är inte så. Nej, jag köper. Det är nog att jag säger, oh man. Man. Fan ska jag ens ta? Hur ofta tränar du? Jag tränar alla dagar. Ja, nu kommer Fiverr snart att slakta. Excuse me. Excuse me. Fan, man är bara kränker alla skådespelare. Ja, men, nej, det är Axel Wilhelmsson. Ser alla västna. Jag trodde det. Nej, jag var inte med. Jag är inte med. Alla är så jävla seriösa. De spelar inte jag missar. Okej, nu ska jag pusha in och skada på dig. Jag blir så glad när de bara åker till Göteborg. Ja. Jävla Skåne jävla. Skulle några i Skåne komma ut idag? Ja, de kommer till höstlovet, ja. Ja. Och skulle äta flutigaste kebaben i stan. Ja. Stauran där. Okej, jag har 4-1 kvar. Oh yeah, I will survive if I do this. Ja, du kommer fire the Dragon Axel. Oh no. Excuse me. Excuse me. Yeah, Torrential with Stardust is so good. Flawless destroy and then roll. Excuse me. Varje jävla moment du går. Han kommer ihåg istället. Oh, nu vet jag att du inte har goals. Ja, du kunde ju pushat 80 000 skador för en runda. Jag har inte fått ihop. Jag kör min Stardust. Den ligger någonstans. Jag vet inte fan vad jag tror jag är. Fan vad grym du är. Du får några extra däckor när jag får äta på billig va? Helt Gold torch on the filter. Whatever. Han cyklade över 9 cyklar. Jag har 4 kvar igen. Igen. Ja, så är det i alla fall. Nej. Eller vadå? Nej, han skulle inte slå. Fan, jag har 5000 du. Jag skulle ut den här och inte leviar. Har du det? Ja, jag tänkte det. Jag tänkte att jag ska göra det, men jag vill inte synka bort min floater. Ja, jag tänkte göra leviar, men jag vill inte ta bort min floater. Har du den? Nej, jag menar leviaten. Vad är det med Michelle förresten? Nisse tog en paja. hängde sig. Nisse. Fan vad vi ska paja allting för den. Åh, bra Lena. Det var inget Nisse. Jag tyckte jag sa att jag sa.